Nå er jeg tror polisen er på jakt etter deg. Jeg har puntet med Kristians jeger, og jeg skal få klungen. Hva? Jeg tror polisen er på jakt etter deg. Hva skjønte jeg? Jeg tror polisen er på jakt etter deg. Det håper jeg ikke. Hva tror jeg? De kommer der, de kommer der, de kommer der. Jeg forsøker å skjøte meg. Tror du? Nei, jeg forsøker å skjøte meg. De kommer jo der, så du ikke står der. Hva? Ser du? Så står jeg. Jeg kan gå og helse om godt nytt år. Ja, det kan du gjøre. Ja. Og jeg vil si godt nytt år til alle som ser på denne videoen. Ja, er det bra video, tykker du? Tykker du om det her? At det er bra? Tykker du om at det er filmet? Er det bra det? Ja, altså det... Jeg uppskatter det. Altså, Samson som står og filmer nu... Uppskatter det? Du har ett speciellt sätt. Jeg uppskatter at du våger gjøre det du gjør. Våger jeg? Hvorfor skal jeg ikke våge? Det er ganske enkelt. Det er mange som ikke gjør det, men jeg uppskatter det du gjør, Samson. Hva er folk redde for egentlig? Hva er de redde for, folket? Hva er jeg redd for? Ja, er du ikke redd, du? Nei, jeg er ikke redd for noe. Er det polisen som står der? Polisen, er det? Ja, men jeg har ingen problem med polisen. Ja, det er mest snelle, men polisen er snelle. Jeg kan også ungdom godt nytt år. Har du sett noe til dynamitt, Harry? Ursøkta? Jeg er på jakt etter dynamitt, Harry. Ja, du filmade utanför min lägenhet då. Var det det? Ja. Styrde mitt hörde, jag bara det. Så min lägenhet var nästan som ett disco. Ja, jag vill svara så. Ja. Jag bor där du filmade. Vilken nummer var det? Va? Vilken nummer jag bor i? Vad heter gatan? Det är Fallingsvägen. Och nummer? Det är, för du vet slagfältet. Ja, jag vet. Ja, du skrev på. Ja, det är precis där jag bodde. Men du tycker om att jag filmade, det var det? Ja, men det är roligt att se dina filmer. Ja, men du, ja. Och det som jag sa, alltså jag uppskattar det du gör för det. Tack så mycket, det är en fin sak. Jag gör det för det är bra att folk vågar göra så som du gör. Ja, det handlar om yttrandefriheten och den har vi än så länge. Ja. Lagen satt i 1736, 23 januari, gillad. Alltså 1736, 23 januari, gillad lagen. Så står all makt till folket. Det behåll yttrandefriheten, står det. Ja, och att du vågar filma så här, det, och visa folket vad som händer. Det måste vi veta. Det jag kan hälsa tack så mycket för det, jag uppskattar det du gör. Tack så. Då får du sista ord. Vad heter du, sa du? Benny. Ja, tack. Du bor så här, du bor på det gettoen. Ja, Fallingsvägen. Har polisen fått hört dig då? Har polisen sagt något till dig? Nej. Jag har inte haft problem med polisen. Jag försöker sköta mig. Okej, då säger tack Benny. Tack. Tack så mycket. Tack.